Vi är mitt i centrala delen av Göteborg kan man säga. Och vi bygger en ny handelshögskola för Akademiska Hus och även en ny stationsuppgång för Trafikverket som kommer bli en del av nya Haga station. Just nu håller vi på med berguttaget. Vi håller på att spränga oss ner och lassa ut berg egentligen för att komma ner på fullt djup som är på minus 25 meter från marknivå. Jag tror i det här fallet så är det stora utmaningar med just omfattningen på projektet. Det är ju ett helt unikt projekt på många sätt med väldigt svåra grundläggningsförhållanden plus att det är väldigt centralt. Om ett par månader så kommer vi vara nere på fullt djup förhoppningsvis. Så det ska bli kul att påbörja byggnationen. Hittills har vi varit på i 3,5 år nu med att ta bort massor från projektet. Nu ska vi börja tillföra någonting också, så det känns kul. Ny fas.